Shalom ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመጽንዕኩም Hejsan Guds församling, Guds frid vare med er. ከም ኣናሓኹም ሰላሐዲን ምስሓውና ሴም ካብ ሲአርጂ ስቱዲዮና መጽና ደለና ዝበለጸ ቃል ንዝበለጸ መዓልቲ ድል ፕሮግራም ሒዝና Det är broder Saladin och broder Sam från CRG Studio med det programmet Det bästa ordet för den bästa dagen. ሎም ንካፈሎ ቃል ኣብስሙ ኢና ነነብር ድብል Och dagens ord det är vi lever i hans namn. ክርስትና ኣብስም ክርስቶስ ዝነበር ህይወት ኣብስም ኢየሱስ ዝነበር ህይወት እዩ Det kristna livet det är livet man lever i namnet Jesus. ናይ ክርስትና ህይወት ድማ ክርስቶስ ኣባና እዩ Och det kristna livet det är Kristus i oss. እስከ ሕሱብ ብሩኻት ኣብስም ኢየሱስ ትነብሩ ከም ዘለኹም እንተ ደኣ ኣሚንኩም Om ni verkligen tror på att ni lever i namnet Jesus. እንታይ ዓይነት ናብራ ክትነብሩ ኢልኩም ትሓስቡ Vilken sorts liv tror ni kommer leva? እግዚአብሔር ኣምላክ ክሳዕ ክንዲዚ ይደፍቅረና Det är till den här nivå Gud älskar oss. ኣብቲ ዝለዓለ ስም ክንነብር ይፀውዕና Det är för att han har kallat oss att leva i det högsta namnet. ምክንያቱ ንዝለዓለ ህይወት ኢና ተመሪፅና Och det är för att vi är utvalda för att leva det högsta livet. መጽሐፍ ቅዱስ ቆሎሴ ምዕራፍ 3 ጥቅስ 16 Om vi kollar i Kolosserbrevet kapitel 3 vers 16. بمزمورون وداسن منفساو قني نحدحدكم استمهرون معادون بلبخمون بصقا املاح ان زمركم قال كريستوس بكل طبب مليء يحدركم. Och det står så här: låt Kristi ord rikligt bo hos er med all sin vishet, undervisa och förmana varandra med psalmer, hymner och andliga sånger och sjung till Gud med tacksamhet i era hjärtan. ريخم بقال كونا بجبرت جبروس كله سي أبسم يسوع كونكم جبروا إيد بلنا رلو. Och här ser vi verkligen det ord eller handling, låt oss göra det i namnet. مالت كل جيزة كنبر كلنا كنجبر كلنا كنزارب كلنا أمرناس أبزس مزخم زلوس كحسب الله. Så vad än vi gör i våra liv så behöver vi vara medvetna att våra liv är i det här namnet. ناي بحكي أمرنا نزنجر زندحرق لي ولو خينو أبنا برانا أبزار أربانا نفلتينا. Så om vi verkligen förstår den här principen då kommer vi verkligen bli kända igen i våra ord och i våra tankesätt. Jesus رأيوه. Kolla på Jesus. نمعبل مستلع على. När det blev svårigheter med vågorna. حواريات بخيوم أويوم جديرهم. Apostlarna blev oroade, skrek och ropade för hjälp. Jesus ديك إسونيرو. Men Jesus låg och sov. تسيقن بقى. نت معبل كل عل جبر نفاس تقبل العزيزو. Men när han vaknade upp han gick direkt och sa till vinden att stormen att det skulle lugna sig. معبل كاتسطيلو. Och stormen lugnade ner sig. مخنياتو يسوع سلطانو دفلت إنيرو. Det är för att Jesus visste sin auktoritet. لعل كله مخاني فلتيو. Han visste att han var över allting. زموت سبح زمولو دحرمتيو. Om de kom med en död person. بيتسب مويتي إلهم كأو يخلو. När familjen skriker att den personen är död. يسوع جناي موتة دك إسال يدبل. Det Jesus säger är nej, personen är inte död, personen sover bara. كله حتى خوينو نبي يسوع زمزة. Allt som kom som fråga till Jesus. أبو مسبت حق ملسو خوينو ملسني. Men när frågan kom till honom gick det tillbaka som ett svar. مخنياتو يسوع كله عزرارو سلطان كم زلو إيد زارب نيرو. Och det är för att Jesus på alla sätt när han pratade, han talade så som att han hade auktoritet. كله خاي زوزو نيرو. Och allt underordnade sig honom. نيتشر تعزيزو. Naturen underordnade sig. كل عينات حمام يسوع تعزيزو. Allt sorters av sjukdom underordnade sig أجانن Jesus. تنداو تشوشي وتصنيرو. Onda andarna skrek och for ut. قرب كي ترفن يسوع سمعوه. Även träd lyssnade på Herren. زمالت نسوهم سأبي يسوع تنوبرو خمزلهم أنت حسبكم تزارو. Så det här betyder, tänk efter att ni bor i namnet Jesus när ni talar. سلطان كم زلو سبكون كامن بارتلامد مالتي. Lär dig att leva att du är en person som har auktoritet. مصحف قدوس كم زبل سلاسم يسوع كنقرنا خلو فيليب معرف قلت خاب جعت 17 Om vi kollar i Filipperbrevet kapitel 2 vers 9-11. ስለዚህ ኣብ ሰማያትን ኣብ ምድርን ኣብ ትሕቲ ምድርን ዘሎ ኩሉ ብርኪ ብስም ኢየሱስ ምእንቲ ክንብርካኽ ልሳን ዘበለውን ንኽብሪ እግዚአብሔር ኣቦ ኢየሱስ ክርስቶስ ጎይታ ምዃኑ ከኣምን እዩ ኣምላኽ ናብ ልዕሊ ኩሉ ልዕል ዘበሎ ካብ ኩሉ ስም ድማ ልዕል ዝበለ ስም ውን ዝሃቦ ይብል Det står så här: därför har Gud upphöjt honom över allting och gett honom namnet över alla namn. För att i Jesu namn ska alla knä böjas i himlen och på jorden och under jorden. Och alla tungor bekänna att Jesus Kristus är Herren, Gud till Fadern till ära. واو ريخم أبز سمز تنبرو خمزول لهم أنت دا أكتأمنو جميركم إندجنا دم أبز سمز خمزول لهم حسيكم أنت دا أتزاربو خمكم. Så när ni börjar lita på och tro att ni lever i det här namnet och ni talar i det här namnet.
ድሕሪ ዝስም ዘሎ ስልጣንን ሓይልን ኣብ ህይወትኩም ክትቆምሉ ትጅምሩ ማለት እዩ Då kommer ni kunna använda det kraften, det auktoritet som finns i det här namnet. እዚ ማለት በዚ ዝለዓለ ስልጣን ኣብ ሰማይ ኣብ ምድሪ ኣብ ትሕቲ ምድሪ ኣብ ኩሉ ልዕል ብዝበለ ስልጣን ክትመላለሱ ትጅምሩ Så då börjar ni vandra i det högsta auktoriteten som är i himlen, på jorden, under jorden. ጭንቀት ትሕቲኹም ኸውን Ångest blir under er. ድኽነት ትሕቲኹም ኸውን Fattigdom blir under er. ሓጢኣት ትሕቲኹም ኸውን Synden blir under er. ኩሉ ነገር ኣብ ትሕቲኹም ክትገዝኡ ትጅምሩ Ni börjar regera över allt under er. ናይ ገዛእ ህይወት ድማ ክትነብሩ ትጅምሩ Då börjar ni leva ett liv där ni regerar istället. ሓሚመ ይጭነቕ ኣለኹ ዝብሉ ቃላት ካብ ኣፍኩም ኣይወፁን እዮም Då kommer ordet som där att jag är sjuk och jag lyckas inte försvinna från er. ምክንያቱ ቃልኩም ኩሉ ኣብ ስም ኢየሱስ ኮንኩም ትዛረቡ ከም ዘለኹም ኮንኩም ተዛረቡ ኢሉ መጽሓፍ ቅዱስ Och det är för att Guds ord säger att tala ut så som att ni befinner er i namnet Jesus. በቃል ኮነ ብግብሩ ኩሉ ኣብ ስም ኢየሱስ ግበርዎ ይድብል Det står varken det är handling eller gärning. Gör det i namnet Jesus. ኣብ ስም ኢየሱስ ኮንካ ቃል ፍርሒ ይዝረብን እዩ När man är i namnet Jesus, man talar inte ord av rädsla. ኣብ ስም ኢየሱስ ኮንካ ሕማማ ይዝረብን እዩ När man är i namnet Jesus, man talar inte sjukdom. ኣብ ስም ኢየሱስ ኮንካ ጥርጥር የለን När man är i namnet Jesus så finns inte tvivel. ኣብ ስም ኢየሱስ ኮንካ ጭንቀት የለን När man är i namnet Jesus så finns inte ångest. ሃሌሉያ ብኻልእ ኣዘራርባ ህይወትኩም መልሲ ኩሉ ኾን ክጅምር እዩ Du börjar era liv vara svar till många saker. መጽሓፍ ቅዱስ ግብረ ሐዋርያት ምዕራፍ 3 ጥቕሲ 6 När vi går till Apostlagärningarna kapitel 3 vers 6. ጴጥሮስ ከዓ ወርቅን ብሩርን የብለይን እቲ ዘሎኒ ግን ህበካ ብስም ኢየሱስ ክርስቶስ ናዝራዊ ተንስእ እሞ ኪድ በሎ Det står, men Petrus sade, silver och guld har jag inte, men vad jag har det gör jag dig. I Jesu Kristi Nazarens namn, res dig och gå. እዚ ሰብኣይ ዝንልዕል 40 ዓመት ኣእጋሩ ደይንቀሳቐስ ሰብኣይ ነይሩ Den här mannen var en man som inte hade rört sig på 40 år. ጴጥሮስ ግን ተስእ ብትብል ቃላት ተሲኦ Men när Petrus sa det, res dig upp, så reste han upp honom. ንምንታይ እታ ተስእ ትብል ናይ ጴጥሮስ ቃል ነዚ ንልዕል 40 ዓመት ኮፍ ኢሉ ዝነበረ ሰብኣይ ከምዚ ዓይነት ተኣምራት ኣብ ህይወቱ ምፅያ Och hur kunde det här ordet när Petrus sa res dig upp kunde göra att den här mannen som var förlamad i 40 år kunna resa sig? ምክንያቱ ብስም ኢየሱስ ናዝራዊ እዩ ተዛሪቡ Och det är för att han talade i det högsta namnet, Jesus namn i Nazaren. ብኻልእ ኣዘራርባ ኣብ ናይ ኢየሱስ ክርስቶስ ስም ዘሎ ስልጣን ንዕኡ ብቓሉ ተጠቂሙሉ Så han använde det auktoritet som fanns i det namnet. ኣብ ስሙ ኾንኩም ተዛረቡ Tala i hans namn, ኣዝዙ befall. ኩሉ ክእዘዘኩም እዩ Då kommer allt under ኣብ ስሙ ordning. ኾንኩም ድላይኩም ግበሩ I det namnet gör det ni behöver. ክትገብርዎ ትደልዩ ሕልምኹም ግበርዎ Det dröm, det vision ni har, gör det. ክቐንዐኩም እዩ ክሰልጠኩም እዩ Då kommer det gå väl för er. ስሙ ልዕሊ ኩሉ ኣስማት እዩ Och det är för att hans namn är högre än alla andra namn. ንስኹም ብሉፃትን ክቡራትን እዮም Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም